Hejsan! Idag ska vi göra en laboration som heter torrdestillation av trä eller pyrolys. Och torrdestillation betyder att man hettar upp någonting, i det här fallet träbitar, och det är begränsad tillgång till luft. Så vi har träbitar som ligger i ett provrör här som är tillslutet och utleder lite tunt glasrör bara. Så det finns inte så mycket luft. Och vi kommer då värma upp det här, och eftersom det inte finns så mycket luft så kommer inte träet att brinna upp, men det kommer sönderdelas. Det här gjorde man förr i sån här träkolmile där man gjorde träkol. Så det är ett vanligt sätt att göra träkol. Och vår uppgift blir att se vad som händer och framförallt undersöka vilka gaser som kommer ut ur det här röret. Vi börjar med att titta vad som händer när vi värmer upp provröret med träbitarna. Och materialet vi använder här är en brännare. Sen har vi ett stativ som håller i provröret, ett stativ med hållare. Och när man gör en riskbedömning på det här, så eftersom vi eldar så blir det ju varmt. Så man ska vara medveten om att det kan bli varmt. Det kan även bildas gaser som luktar illa och som är farliga. Så att god ventilation är viktigt att ha. Och redan nu ser vi att det bildas små vattendroppar i provröret. Och det kommer från, i träet finns det vatten. Och det förångas nu när det blir varmt. Och vi ser också att träet börjar ändra färg, blir mörkare. Och nu ser ni gasen. Tung grå gas. Som börjar sippra ut. Och jag ska... Ett sätt att ta reda på vad det är för gas är att försöka antända den. För om den brinner så är det förmodligen någon form av kolväte. Det gäller också att få fyr på den här brännan. Mycket riktigt. Vi ser att gasen brinner. Så det är ett kolväte. Eller flera olika kolväten som kommer ut. Jag ska utöka den här laborationen genom att se om hur gasen påverkar vanligt vatten. Och för att se vad som händer i vattnet så har jag lagt i en indikator som har gjort den här härligt blå färgen. Och det är BTB. Och när jag för ner gasen så ser ni att BTB ändrar färg. När den blandas med gasen så är den färgomslag till gult. Och det är ett tecken på att det bildas koldioxid. För koldioxid med vatten gör kolsyra. Det blir surt i vattnet. Så vi får alltså ut koldioxid som inte är en brännbar gas, som tvärtom släcker elden. Och så får vi ut brännbara gaser som vi kan tända eld på. Det som blir kvar i provröret är träkol.